Sitt kvar för film. Kärlek och spioneri med Chris Pine, Tom Hardy och Reese Witherspoon. This Means War låter bra. Och börjar strax. Ännu bättre. För en stund sedan snackade vi om min fråga om vad du skulle bjuda mig på om jag tittade hem till dig. Sofie Hofors skriver: jag skulle lätt bjuda på mina hembakade... Vi på Lönneberga presenterar det här programmet. Och vi gillar reklam. Välkommen till en värld där konstigt är normalt. Där nördar förvandlas till hjältar. This is the real world. Stop worrying so much about hurting me and just... Och där tävling är på liv och död. It's pretty intimidating. Let's hear it for Pokemon! This is awesome. Heroes of Cosplay, söndag 18:00 på sexan. Det sägs att det är sista säsongen. I know. Det sägs att de ska gifta sig. This is not happening. Det sägs att de ska skaffa... Wait, no, la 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 la. We're gonna have a baby. We're gonna have a baby. No one is getting hurt in this house. Det sägs att Alan har en fetisch. Hello, mama. 38-62-38. Baby got back and front. 2,5 män. Sista säsongen. Start måndag 21:00 på sexan. Anger Management. Måndag 21:30 på sexan. Det är omöjligt att andas ordentligt med täppt näsa. Är den dessutom snorig blir det ännu värre. Och näsdukar är ingen vidare hjälp. Till skillnad från andra nässprayer har Otervin Comp en unik 2-1-lösning som inte bara bekämpar nästäppan snabbt utan även rinnsnuvan. Behandla med Otervin Comp och låt näsan sköta andningen. På Findus fryser vi in grönsakerna när de är som bäst. Vid ångkokning blir grönsakerna både krispiga och goda. Gör bara så här. Och nu kan du laga riktigt god fisk lika enkelt. Ångande goda nyheter från Findus. Nasonex är den enda receptfria antiinflammatoriska nässprayen som är godkänd för att lindra besvären vid både bihåleinflammation och allergisk snuva. De flesta upplever full effekt redan efter ett par dagar. Nasonex, den antiinflammatoriska nässprayen. Film ska vi ha och en ny sån dessutom med Reese Witherspoon, Tom Hardy och Chris Pine. Två spioner börjar en episk strid när de faller för samma tjej. This Means War.